Välkomna att fira högmässa idag på den 22 söndagen efter trefaldighet. Temat är frälsningen. Välkommen till er som är här. Och ett särskilt välkommen till Steneby pastorat som är på församlingsresa och ska besöka vår fina stad. Och varmt välkommen till er som följer oss via radio eller digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar. Det finns på sidan 1552 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till julänglarna. Och i kollektcirkulär står det så här. I Karlstad finns det barnfamiljer som inte har råd att fira jul. Ganska många faktiskt. Det vill julänglarna göra något åt. Tillsammans samlar vi in pengar så att de här barnen får uppleva en jul med julmat på bordet och julklappar att öppna. 100% av allt som samlas in delas ut till familjer i form av presentkort på julklappar, mat och aktiviteter. Med åren har julänglarna blivit ett känt varumärke i Karlstad. Julänglarnas verksamhet bygger helt och hållet på insamlade medel. Julänglarna startade 2009 med 15 familjer och 35 barn. 2020 var det 398 familjer och 967 barn som fick ta del av utdelandet. Risken är tyvärr fortfarande stor att antalet ökar till i år. Dagens kollekt tillfaller julänglarna i Karlstad pastorat. Vi är mycket glada och tacksamma för all stöd vi får. Och vill tacka för din insats och gåva, skriver Lasse Söderberg som är diakon. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg efter mässans slut. Av omsorg om varandra får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Det finns fortfarande ett coronavirus i samhället. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar er psalmbok och gudstjänstordning i bänken då ni går. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intention, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sen själv doppa det försiktigt i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du din ena hand på motstående axel som ett tecken till prästen, så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Vi ber, Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Idag har jag tagit med mig två saker. Väldigt små saker. Jag tror att ni som är hemma idag har en fördel. För ni kanske ser dem lite bättre. Ni andra får komma fram sen. Men jag berättar för er vad det är. Det här är en liten Playmobil-figur. En Martin Luther. Och det andra är ett äpple. Egentligen hade jag velat ta med mig ett äppleträd, men det blev lite bökigt i bilen. Så ni får tänka er trädet istället för äpplet. Idag är det ju den 31 oktober. Det är ju reformationsdagen. Och det var därför jag tog med mig en liten Martin Luther här idag. För 504 år sedan hade Martin Luther fått nog av alla missförhållanden i sin kyrka. Han gjorde då en lista med minst 95 förbättringsförslag. Och denna lista, sägs det, spiker han upp just den 31 oktober på kyrkporten i Wittenbergs slottskyrka. Och sen äpplet. Det finns ett ordspråk som tillskrivs Martin Luther som handlar just om ett äppleträd. Och det lyder så här. Även om jag visste att jorden skulle gå under redan imorgon, så skulle jag plantera ett äppelträd idag ändå. Det är som sagt oklart om det verkligen var Luther som sa detta, eller om det kommer fram från en annan tid som var präglad av mycket hopplöshet och förtvivlan. Världen vi lever i idag verkar också ganska hopplöst. Klimatförändringar, flyktingkriser, maktmissbruk, jämställdhetsfrågor, ni vet. Man kan undra, kan det finnas ett hopp? Är det en idé att plantera äppelträd överhuvudtaget? Finns det räddning för oss? Dagens tema är just räddningen eller frälsningen. Texterna idag handlar om hur vi människor förhåller oss till Guds erbjudande om räddning. Och detta var också en av Martin Luthers hjärtefrågor. Han brottades mycket med frågan om vad vi människor behövde göra för att förtjäna Guds räddning. Till slut kom han fram till att det fanns inget som vi kunde göra, utan att det är Gud som gör något. Gud sträcker ut sin hand till oss och vill samla oss som hönan samlar sina kycklingar under vingarna, så att vi kan växa i tron och öka i hoppet och i kraften i att på ett positivt sätt kunna se på vår framtid. Låt oss därför krypa under Guds vingar och be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Förbarma dig över oss.
Vi ber dagens bön. Gud, du som är som en fader och en moder för oss och samlar dina barn som hönan samlar kycklingarna under sina vingar. Ge oss ömhet och tröst så att vi håller ut i hoppet. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga läsningen. I första Moseboken kan vi läsa om hur Jakobs son Josef säljs av sina bröder som slav till Egypten. När det sedan bryter ut hungersnöd i Israel reser bröderna till Egypten för att be om mat. Helt ovetande om att det är deras bror som har hand om matförråden. Men Josef känner igen sina bröder. Vi läser för första Mosebok. Kapitel 45, verserna 4-8. Josef sa det till bröderna: kom fram hit. Gick fram till honom och Josef sa det: jag är Josef, er bror, som ni sålde till Egypten. Men var inte bedrövade för att ni sålde mig hit och förebro er ingenting. Det var för att rädda liv som Gud skickade mig hit för er. I 2 år har det nu varit hungersnöd i landet, och det kommer 5 år till då man varken ska plöja eller skörda. Gud skickade mig före er för att trygga er fortlevnad på jorden och för att bevara er vid liv och rädda många. Det är alltså inte ni som har skickat mig hit, utan Gud. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar. Petrus skriver i sitt första brev att slutet på allting är nära. Därför uppmanar han alla kristna att leva nära både Jesus och varandra. Han skriver också att vad som väntar de troende, då läser vi om i första Petrusbrevet, kapitel 4, verserna 12-19. Mina kära, bli inte överraskad av det eldprov ni måste gå igenom, som om det vore något oväntat som hände er. Gläd er istället över att ni delar lidandena med Kristus. Du då får ni jubla av glädje också när hans härlighet uppenbaras. Saliga är ni om ni skymfas för Kristi namns skull, ty härlighetens ande, Guds ande, vilar över er. Det får inte hända att någon av er måste lida som mördare eller tjuv, och därför att han gör något annat ont eller blandar sig i andras angelägenheter. Men lider han som kristen ska han inte skämmas utan förhärliga Gud just som kristen. För nu är tiden inne för domen. Den börjar med Guds hus. Men om den börjar med oss, hur blir det då slutet för den som inte vill tro på Guds evangelium? Om den rättfärdige blir räddad med knapp nöd, hur går det då med den ogudaktige och syndige? Därför skall de som lider efter Guds vilja överlämna sitt liv åt sin trofaste skapare och göra det goda. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Orden är hämtade från Matteusevangeliets 23 kapitel 37 vers till 24 kapitel 2 vers. Jesus sade: Jerusalem, Jerusalem, du som dödar profeterna och stenar dem som blir sända till dig. Hur ofta har jag inte velat samla dina barn så som hönan samlar sina kycklingar under vingarna. Men ni ville inte. Nu får ni själva ta hand om ert övergivna hus. Ty jag säger er, ni ser mig inte mera förrän den dag då ni säger: Välsignad är han som kommer i Herrens namn. När Jesus lämnade templet och var på väg därifrån kom hans lärjungar fram till honom och pekade på tempelbyggnaderna. Då sade han till dem: Se på allt detta. Sannligen, här kommer inte att lämnas sten på sten. Allt ska brytas ner. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Över vår evangelietext har vi just sjungit vårt lov och pris. Och visst har vi alltid anledning att lova och prisa Gud för det ord som vi får som ett glatt budskap till oss. Men idag är dessa ord från Matteusevangelisten hårda ord mot Jerusalem. Hårda ord mot majoriteten av de judar som tog avstånd från de judekristna. Ord i en tid av tydlig brytning mellan judendom och kristendom. Och även om vi kan se kopplingar i texten med templets undergång år 70, så har de nog ännu mer att göra med den brytning som sker år 85. Då det ges ett tillägg till en av synagogsgudstjänstens böner. Ett tillägg till den så kallade 18-bönen. Och då kom det att stå: Låt de kristna och kättarna gå under på ett ögonblick. Låt dem utplånas ur det levandes bok och låt dem inte bli skrivna med det rättfärdiga. Troligen med anledning av detta så vill vår evangelietext visa på att det judiska folket har övergett Gud. Övergett Gud genom att avvisa Herren Jesus och därför nu har lämnats åt sitt öde. Det är med andra ord hårda ord från båda sidor i en svår brytningstid mellan judendom och kristendom. Ord som därför också behöver sättas i sitt historiska sammanhang för att vi bättre idag ska kunna förstå dem. Ord som idag inte vi ska använda för att skapa fientlighet mot en viss folkgrupp,
utan istället ska få oss att reflektera över vårt eget förhållande till Gud. Om vi följer Herren, eller om vi tillhör dem som har övergett honom. Idag så har vi den här söndagen som överskrift frälsningen. Ett ord som vi i kyrkan använt under lång tid och som uttrycker hur människan befrias från synd och skuld. Idag används ordet även i sekulära sammanhang och står då för att något speciellt bra har skett. Det kan vara något man är helt fascinerad av, eller en fantastisk idrottsprestation eller liknande. Det här belyser nog mest att vårt språk förändras och ett ord kan över tid bli till, få en liten annan innebörd än vad det kanske en gång hade. Frälsningen som vi talar om inom kristendomen har att göra med att vi räddas från det som hindrar oss i vårt förhållande till Gud. Men också att vi räddas till ett positivt förhållande till Herren. Befriad från synd och skuld innehåller både att bli av med något negativt, men även att få del av något positivt. Och så får vi här då, utifrån vår text idag, ställa oss frågan om vi verkligen följer Herren. Eller om vi tillhör dem som övergett honom. Och inte bara ställa till oss själva som individer, utan även när det gäller vår kyrka som helhet i vissa sammanhang. För även om vår svenska kyrka lägger mycket tid och kraft på att skapa tydliga dokument som visar på att vår uppgift är verkligen att sprida evangeliet, och på så vis hjälpa människor att komma till tro, så hamnar i vissa sammanhang faktiskt fokus på att kyrkan bara ska vara en kulturbärande institution. Och om det är så, ja, då skulle vi till och med kunna använda evangelietextens drastiska ord från Herren Jesus. Se på allt detta. Sannerligen, här kommer inte att lämnas sten på sten. Allt ska brytas ner. Den kritik som Jesus i våra evangelier riktar mycket mot sin samtid är lätt att också föra över mot oss och vår kyrka. Att vi missar att stå upp för de svaga i samhället. Att vi inte möter människor med kärlek. Att vi tillåter att det blir ett allt hårdare och kallare klimat i samhället gentemot varandra. Att vi inte är bärare av evangeliet utan bara en bevarare av ett kulturhistoriskt arv. Uttryckt på ett annat sätt, att Herrens ord inte står i centrum utan istället våra egna. I Herrens bön, vet ni, ber vi om att bli räddade från det onda. I 1917 års översättning löd istället, fräls oss ifrån ondo. Så här har vi ordet frälsning. Vi ber med andra ord vår Herre om att vi ska slippa det onda. Och vad det onda då kan bestå i kan naturligtvis variera från tid till tid för oss. Det kan handla om att vi ska skonas från alla våldsbrott som sker i samhället. Det kan handla om att inte bli sjuka eller att människor i vår närhet ska drabbas av något ont. Det kan handla om att inte bli arbetslös eller förlora vår bostad eller drabbas av naturkatastrofer. Ja, den här listan går att göra oändligt stor. För vi vill nog allesammans leva ett gott och bra liv i harmoni med andra människor och skapelsen i sin helhet. Och här vill jag få lyfta fram den här fina bilden idag som Jesus ger av hönan som samlar sina kycklingar under vingarna. Som vi också hörde i vårt inledningsord som Kristina hade.
Jag tror att det kan för många vara så att det precis är på det här sättet som vi vill se Guds omsorg. Hur vi tryggt får vistas under Guds utsträckta vingar och inte hotas av några faror. Men bilden förutsätter att vi som kycklingarna då till hönan också befinner sig i dess närhet. Att det är där vi vill vara. Att det kan innebära att vi behöver förstå vad som krävs av oss för att kunna ta del av den här tryggheten. Att få ta del av en omsorgsfull kärlek, det ställer nämligen krav också på oss som vill ta del av den. Annars är det utifrån den här bilden med hönan och kycklingarna som Jesus säger: men ni vill inte. Vill inte. Och frågan är om vi verkligen vill, ifall vi gång på gång överger Herren och går vår egen väg. Under den här pandemitiden som vi har haft och har, så har många av oss suttit i ett antal digitala möten. Och i samband med de här digitala mötena har vi fått ta del av både det ena och det andra som visat på att inte alla klarar av en digital disciplin. Och det kan handla om att mikrofonen inte är avstängd, så allt möjligt störande ljud kommer med. Skällande hundar och andra familjemedlemmar som också hörs. Mindre trevliga ljud från någon som är med på mötet. Tuggande, flåsande med mera. Eller det kan vara en kamera som visar hur någon i stort sett sover på mötet. Eller fokuserar på annat. Eller visar sånt som övriga deltagare helst vill slippa att se. Detta även om det naturligtvis ibland också varit ganska roande, om man ska vara helt ärlig. Jag tänker att vår Herre just kan betrakta oss på det här sättet. Som vi var på ett digitalt möte med många, många deltagare. Ett möte utan att kunna stänga av vare sig mikrofon eller kamera. Ett möte där det blir tydligt vad vi håller på med. Att den fasad som vi upprätthåller i andra sammanhang och så kan lura en del och tro att vi är något annat än vi verkligen är. Att den inte existerar för vår Herre. Och då är det betydelselöst ifall vi försöker låtsas. Då behöver vi verkligen se till att ändra vårt beteende så att vi får en fin helhet i våra liv. Som Jesus säger i Matteus evangeliets 7:e kapitel: inte alla som säger Herre, Herre till mig skall komma in i himmelriket, utan bara det som gör min himmelske faders vilja. Bara det som gör min himmelske faders vilja. Våran evangelietexts hårda ord idag kan väcka oss till insikt om Guds vilja med oss. Men det är bara om vi är beredda att verkligen ta till dem till oss så att vi kan växa i vår tro. Då blir det vår frälsning, räddning, befrielse från det som skiljer oss från Herren och kan då istället bli till en gemenskap med honom. En gemenskap, för att låna bilden, där Gud är som en fader och en moder som i sin kärlek samlar sina barn, precis som hönan samlar sina kycklingar under sina vingar, oss till trygghet och salighet i evighet. Amen. Så låt oss stå upp och stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på
på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror dock på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi sjunger psalm 303. Låt oss be var kyrkans förbön. Gud, vi kommer med vår brustenhet och längtar efter upprättelse. I din försoning får vi leva. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för att du gjort allting gott. Vi ber om befrielse för vår värld. Hjälp oss tillbaka till livet. Skapelsen ropar efter räddning, Gud. Kom snart med rättvisa där världen plågas av förtryck. Kom med ljus där livet är mörkt. Kom med framtid där allt verkar hopplöst. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Hoppets Gud, vi ber att du ska använda din kyrka som ett tecken på befrielse och frälsning för världen. Använd oss som ljusbärare till människor som tappat hoppet. Använd oss som ljusbärare till varandra i vår gemenskap här och nu. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Hjälp oss att öppna oss och ta emot dig.
Gud gör ett under i våra liv. Öppna det inre rum där vi inte ens själva vågar gå in, så att ljuset når in överallt där vi behöver klarhet och rymd. Du är kärlekens Gud. Befria oss till kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, till dig kommer vi i bön för oss själva och för andra, för vår värld och vår kyrka. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här i Dalsland och Värmland. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut, om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber för den världsvida kyrkan, för de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borg och gemenskapen. Idag särskilt för Church of England, Winchester stift, biskop Timothy Duncan, biskop David Williams och biskop Debbie Sellen. Och för kyrkan i Norge, Akter och Telemark stift, biskop Stein Reinhardsen. Gud, vi ber för dem som har blivit döpta i vår församling. Vi ber för Leon och Aaron. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Markus och Malin som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, i din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår pastorat som genom döden tagits ifrån oss. Julius Peter Aronsson i en ålder av 20 år och 2 månader. Bengt-Åke Arstad i en ålder av 86 år, 5 månader och 12 dagar. Fritz Johnny Collin i en ålder av 84 år, 5 månader och 7 dagar. Sven-Erik Valdemar Eriksson i en ålder av 91 år, 8 månader och 25 dagar. Gudrun Alfild Alice Höjesen i en ålder av 88 år, 2 månader och 16 dagar. Torsten Israelsson i en ålder av 81 år, 7 månader och 12 dagar. Rune Lennart Arnold Karlsson i en ålder av 86 år, 9 månader och 14 dagar. Erik Lindeberg i en ålder av 9 dagar. Bo Conny Lindskog i en ålder av 82 år och 1 månad. Och Åke Ingvar Mossfeldt i en ålder av 88 år, 6 månader och 26 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad var det du som räddar oss till det liv som flödar över. I Jesu namn. Amen. Amen. Thank you.
Lovad är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga Ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet bär vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fast än många, en enda kropp. För alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Thank you.
oss till rätt. Låt oss be.
Och Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med en son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och så låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.